Så, vi ska titta på uppgift 12 B och C. Och då ska vi fundera lite så här. Det står att en cirkushamster skjuts rakt upp i luften från en kanon och höjden ges av det där. Hur högt kommer upp hamstern om V är lika med 10? Då får vi tänka på att det här är en andragradsfunktion. Och den har ett maximum för att minus 5, där koefficienten för kvadrattermen säger att den är negativ, då har den ett maximum. Och det här maximumet ska vi räkna ut. Och det vi vet om andragradsfunktioners grafer, man ritar den lite slarvigt, är att de ser ut någonting sånt där. Någonstans finns det en symmetrilinje, och vid den symmetrilinjen så har vi vårt maximum. Det som jag har sett att många blandat ihop det med, det har räknat ut nollställena här. Men det är ju där den är på marken snarare. Det här nollstället kan man dessutom diskutera lite om det ens är relevant för uppgiften. Eftersom kastet börjar på 2 meter, så det där skulle i kanske bästa värde betyda att innan man kastade den så var den på marken. Vilket låter otroligt. Men man kan ju absolut ha nytta av att räkna ut nollställena om bara ser till att ta reda på symmetrilinjen som ligger mitt emellan. Och då skulle man ju kunna göra så här, att man ska ta reda på symmetrilinjen till den här funktionen som är 10t minus 5t kvadrat plus 2. För att få reda på symmetrilinjen kan vi ändå sätta höjden till 0. För att symmetrilinjens x-värde får vi ju ändå fram när vi löser ekvationen för nollställen. Och nu behöver vi flytta över allting dit och dela med 5. Jag gör allting i ett steg här nu. Sådär. Och då kan vi räkna ut symmetrilinjen, och symmetrilinjen får vi ju när vi tar den här koefficienten för x eller 10 då, med omvänt tecken. Så symmetrilinjen är 1 plus minus en massa saker som jag inte behöver räkna ut nu. Då vet jag att här har vi symmetrilinjen. Det betyder att högsta höjden kommer vi få när t är 1. Det vill säga, vi sätter in h av 1 i den där formen. Och här får man ju inte göra det i den där formen. Skillnaden här har vi börja räkna ut nollställena. Och det är samma nollställen till den som den. Men det här är olika funktioner. Så vi måste sätta in den där. Och då får vi någonting sånt där. 10 minus 5 plus 2, det är lika med 7. Så det vill säga att maximala värdet där uppe är 7. Så den är 7 meter, om man nu skulle säga att det var det som var enheten, eller något liknande. Kör vi uppgift B, C menar jag strax.